Focus, focus. Oj jävlar, vad fan händer med den här lampan? Kolla, kolla. Lightning. Jo, men hur länge som helst med mig och Sampe, och välkomna ska ni vara till en ny liten video här idag. Så ja, idag står jag här i mitt rum och vloggar helt enkelt. Ja, ni kan säkert se att det är skitbra ljus. Och det är för att jag har skaffat studielampor. Eller ja, jag fick faktiskt som när jag fyllde år igår. 17 mars, nu är den 18 mars jag spelar in här. Och kvällen är typ på natten klockan 12. Det är samma, det är lite nice, jag fick studielampor igår. Så nu kommer det vara mycket bättre ljus framöver i mina vlogs i alla fall. Så det är skitnice, så det var en riktigt bra present. Ja, förut när jag kom tillbaka till min kuna såg jag hur jävla dålig bild det var egentligen, alltså i bakgrunden. Det var helt så här, alltså väggen var helt typ orange, typ så här mörk. Ja, det var skitdåligt i alla fall. Det är faktiskt riktigt skönt att studielampor, alltså det känns liksom mycket mer proffsigare på något sätt, jag är riktigt. Men det är skitnice att slippa all den här mörka, tråkiga bakgrunden hela tiden. Så det är fett awesome. I alla fall, nu är det säkert vad jag ska snacka om i den här videon. Jo, jag har faktiskt tänkt att snacka om guldtuben. För nästa vecka, nästa torsdag, så ska jag på guldtuben. För er som inte vet det så har jag faktiskt gått med Splay. Det är riktigt sjukt nice. Jag har alltid varit på att vara med Splay, så ja, nu har jag verkligen liksom allt drömmer, eller man ska säga, gått i uppfyllelse. Så det är skit nice. Ja, så guldtuben nästa torsdag. Det ska bli riktigt kul. Jag har inte varit på guldtuben förut, så det är liksom verkligen något nytt för mig. Det är liksom en YouTube-gala, det är liksom sjukt nice. Så ja, jag har faktiskt tänkt att vlogga en hel del därifrån, liksom på guldtuben. Ja, kanske typ resan dit, vad vi gör där och sånt där. Jag tror man får vlogga, annars kommer jag nog inte göra det. Men om man får så kommer jag själv göra det. Vilket jag tror man får, varför skulle man inte. Så ja, det ska faktiskt bli skitkul att träffa massa playpartners och andra YouTubers. Riktigt kul ska det faktiskt bli. Så jag ser verkligen fram emot det nästa torsdag. Jag vet inte, typ på den 24 mars tror jag. Ja, nu vet inte jag vilket datum då, så jag ska inte säga fel. Men det var någon gång och det blir säkert skitnice. Hur fan har den här kepsen? Jag vet inte, mitt hår kanske ser för jävligt, ska man ha keps? Jag vet inte, om vi kör keps, det blir faktiskt mycket bättre. I den här videon tänkte jag även fråga vad ni liksom ser lite mer på min kanal. Nu har jag skaffat mina studielampor, jag har skaffat en ny kamera. Så jag har faktiskt tänkt att satsa lite mer. Jag har faktiskt tänkt att satsa lite mer på såhär IRL-filmer, mer vlogs, mer kanske sketcher. Alltså kanske lägga in lite såhär pranks och sånt, jag vet inte riktigt. Men liksom mer IRL-videos, mer vlogs och ja, ni verkar faktiskt gilla mina andra vlogs när jag går ut på stan och sådär. Alltså bara liksom vloggar liksom en dag i mitt liv typ. Vill se mer sånt, alltså kommentera jättegärna i kommentarsfältet, för jag vet, alltså verkligen inte. Jag vill gärna kunna kombinera liksom gaming med IRL-videos. Speciellt när jag ska få en ny kamera, de här lamporna när det blir nice. Så kommentera jättegärna vad du tycker, ifall jag ska liksom kombinera det på ett bra sätt. Liksom. Just det, jag glömde säga det. Vill ni se gymvideos på min kanal? Jag har faktiskt fått väldigt många frågor eller kommentarer om jag kan göra gymvideos. Och för er som inte vet det så la jag in lite så här små klipp från mina två senaste vloggar när jag var i stan. Då när jag gymma. Ingen gymvideo, men jag la in lite till vloggen liksom. Och många har sagt att jag ska göra så här hela gymvideos. Så här, liksom, kanske inte, ja, kanske typ dra en kommentar och sätta lite musik och snacka om typ övningar och köra och sånt. Ifall ni vet att jag ska göra det så kommentera det också. För det är väldigt viktigt, för jag gillar verkligen gymma, jag liksom gymmar nästan varje dag. Och jag skulle lätt kunna göra det, det vore verkligen skitkul. Så vill ni göra det så skriv det nere, jag tror jag kommer göra en gymvideo ändå. Men det vore extra kul ifall liksom, ni vill se det också. Så vet jag, det blir skitbra. Jag har faktiskt även tänkt att ha en Snapchat Q&A, kanske nästa vecka, att jag spelar in ändå. Eller kanske nu helgen, jag vet inte. Så ni får gärna adda mig på Snapchat, jag heter Samuel, S-T-R-O, Samuel Stro. Adam är på Snapchat, jag kommer inte svara på dina snaps kanske. Jag kommer nog öppna dem och kolla på dem. Alltså jag hinner inte liksom svara på alla, för det blir så mycket skrivande och bla bla bla. Jag har inte tid med det. Det är jättemånga som skickar snaps till mig. Ja, men jag ser när ni skriver, jag liksom öppnar era snaps, det är skitkul. Jag kanske svarar någon gång ibland liksom. Men bli inte ledsen för att jag svarar, men jag kollar på dem i alla fall. Det är huvudsaken. Men jag och folk, jag tror det var allt för den här vloggen. Jag hoppas ni tyckte det var bra. Jag hoppas det var bra ljud sånt nu, bra ljud också. Jag spelar in med min nya kamera, min nya vloggkamera, och det kommer vara min kameran jag spelar in här också. Jag tycker ni är sjukt nice, jag är verkligen nöjd med den. Ja, det var allt för idag. Glöm inte att följa mig på Instagram, Twitter, Sampe vet vad det där, och allt min Snapchat för Snapchat Q&A nästa vecka eller vad det nu blir. Ja just det, när ni skickar en så här en Q&A, Snapchat Q&A, skicka en video, skicka ingen bild, det blir roligare med video. Så visa upp bilden i videon, kom ihåg det. Annars för allt för mig, glöm inte att tumma upp videon om du tyckte den var bra, och prenumerera på kanalen om ni är nya. Och dela den här videon till en vän, varför inte det? Annars var det så bra, syns i nästa video, peace!